Hej och välkomna till Kabaré växer. I år kommer vi inte att prata om Skam, Hells Angels, MSB-huset vid Tullholmsviken. Vi kommer inte att prata om Anna Kinberg Batra eller hennes make David Batra. Vi kommer inte att prata om Vladimir Putin och faktiskt inte heller om Västanå teater. Vi kommer inte heller att ta upp båten Björg vid Örsholmen. Men det verkar ju faktiskt ingen annan i kommunen heller vilja göra. Ja, hur som helst, stäng av era mobiltelefoner eller sätt dem på flygplansläge. Och om ni vill fotografera, gör det helst utan blixt. Välkomna! Nu står jag här i spotlighten. Nu är det dags och ni undrar säkert vem fan jag är. Jag heter Moa och fler är mens. Vi ska dansa här idag utom två längst bak som går i sakta mak. Skratta när ni vill och gärna klappa till. Klockan är slagen, ni kan ta det chill. Vi måste växa, ingen fattar varför då. Vi måste växa, kanske ska det vara så. För att och ni tittar upp på scenen och undrar vad som kommer hända. Nu varvar vi ju fordon och kör framåt med ett trål. Under upp och timma växer kavari mot mål. Det växer, växer. Vi ska räkna upp varje liten mupp som har gjort något korkat hamnar under våran lupp. Om någon gjort något bra jublar vi idag och hyllar dem från scenen med en röst som är svag. Politiker och pappar borde huka lite extra idag. Vi kommer satsa dem ur tiden och skåpet. Vi är starkare och vi är fler. Det spelar ingen roll eftersom kavari ska växa mer. Kavari ska växa mer. Det är inte åka längdskidor med steroid i testen. Du stackars Johan, du turbovalla. Vill du eller inte, det ska byggas med Milan. Har du skickat robot som är helt kontinental? Kim Jong-un i Nordkorea. Vi ska räkna upp varje liten mun som har gjort något korkat hamnar under våra lugn. Om man gjort något bra, jublar vi idag. Och hyllar dem från scenen med en röst som är i stan. Starkare och vi är fler. Spelar ingen roll eftersom kavari ska växa mer. Ja, kavari ska växa mer. Vi ska räkna upp varje liten tung som har gjort och korkat hamnar under våran lugn. Om du gjort något bra, jublar vi då. Och hyllar dem från scenen med en röst som är i stan. Och kritiker och pappa borde rycka lite extra idag. Vi kommer sätta dem ur tiden och skåpet. Vi är starkare och vi är fler. Spelar ingen roll eftersom kavari ska växa mer. Ja, kavari ska växa mer.
Hallå där! Jag heter Jocke Werner och jag har fått den stora äran att ta er med på en liten resa ikväll, skulle man kunna säga. Jag kommer att prata om våra nya sedlar i Svea rike. Och motiven på dem då, såklart, som vi ju har ändrat. Jag tänkte börja med den här, 20-lappen och Astrid Lindgren. Lite mer specifikt om den här boken faktiskt, som hon har skrivit. Bröderna Lejonhjärta. Ja. Jag tar och kastar mig rakt in i handlingen, helt enkelt. Jonathan! Skorpan! Ja, det är här som Jonathan och Skorpan träffar varandra för första gången i Nangijala. Jonathan med hans långa, blonda, fina hår. Och Skorpan med hans pottfrilla. Ja, han hade en riktig ollonfrilla, den där Skorpan, skulle man kunna säga. Ja, ollonfrilla, kanske ni undrar vad det är för något, såklart. Ja, det finns i vårt land träd som kallas för ekar. Och på de här ekarna så växer det ju löv, såklart. Och så små frön som kallas för ekollon. Och på dessa små ollon så sitter det hattar som ser precis ut som Skorpans frisyr. Och därför så kallade jag det för en ollonfrilla, helt enkelt. Ja, tillbaka till storyn. Jonathan och Skorpan kommer fram till en grotta där de ser soldater. Allmakt åt Tengil är vår befriare! Jonathan, vad ska vi göra? Vi måste dräpa Katla! Ja, Katla, jag ska förklara lite här, är alltså inte en katt. Utan Katla var en drake. Ja, jo, det är säkert Astrid Lindgren. Skrev om drakar före Game of Thrones. Ja, inte illa, kan man säga. Ja. Ja, Mattias ska det här föreställa. Det är ju Skorpans låtsasfarpar eller något sånt där. Han dör någonstans i mitten av boken. Ska se. Ja, nej. Ja, vi säger sidan 138. Inte så noga egentligen, varför. Men ja, i alla fall, tråkigt. Ja, vi fortsätter. All makt åt Tengil, vår befriare! Vi måste hitta förrädaren. Men Jonathan, han är ju redan hittad. Jaha, vad bra! All makt åt Tengil! Ja, här hade jag tänkt att Katla skulle blåsa eld, men ja, jag hade glömt tända den tydligen i husvagnen, så att ni får föreställa er eld helt enkelt. Är ni med här framme på första raderna? Nu kommer det! All makt åt Tengil! Du rör inte Skorpan, ditt vidunder! Jonathan, hjälp! Åh oh, nej, vad är det som händer? Åh oh, nej! Jonathan, du är bäst! Åh oh, Jonathan, du är bäst, Jonathan! Men Skorpan... Jag har inte hunnit läsa så mycket längre än så här, så att... ja, ni får helt enkelt läsa ut boken själva. Jag antar att den slutar lyckligt, det brukar väl barnsagor göra, så att... tack för mig, tänka sig. Nu ligger Astrid där i min bröstficka och har det gött. Fan vad gott att det äntligen är grillväder, du. Grillväder? 15 plus och regn, menar du? Just det. Nej, du. Det lär nog inte bli någon sol den här midsommaren, va? Nej. Jag brukar alltid ta min semester i augusti. Ja, men det är finast då. Du kan alltid ta min i juli för att det är finast då. Mm. Dags att tända på, eller? Nej, nej, nej. Du måste riktigt låta tändvätskan sjunka in först. Ja, men annars brinner det bara en kort stund och du eldar ju bara själva vätskan. Ja, fast låter du det dra in för länge, vet du, så blir det en massa sådana giftiga gaser när du sen tänder och så blir det jättevarmt när du lägger på gallret. Det blir svårt att grilla. Jag brukar alltid köra en marinering utav kolet. Kan man hälla på lite extra tändvätska för att det riktigt ska ta fart sen. Slösar man inte med tändvätska då, eller? Nej, inte om man handlar på extra pris. Nej, men jag tar och tänder på nu. Jadrons. Nej, men du, vad håller du på med? Man lägger på gallret. Men du kan ju inte lägga på det nu, då blir ju det skitvarmt och då bränns ju köttet när vi lägger på det.
Men det är ju det som är gott ju. Ja, men det blir för varmt och sen så vill du ju kunna orientera lite i kolet så att det blir en jämn grillyta, vet du. Nej, men du vill ju ha en het yta, så vill du ju ha en indirekt yta där du kan få vila sen efteråt. Snälla, Monkan. Nej, men vänta, hallå. Vänta, Signe. Monkan! Ah. Monkan, kan du komma och hämta Signe här? Herregud. Det är ju varmt. Vi lagar ju mat. Oh. Herregud. Det är som att vi inte fattar att det är stressigt att grilla. Nej, jädrans du. Nu är det emergency, för nu är det slut på öl. Lugn och fin. Annie! Annie! Va? Kan du hämta en öl till? Roffa har slut här. Va? Roffa har slut på öl. Kan du hämta en öl till? Mamma? Ja? Kan du hämta en öl till pappa eller någon? Eller... Tack så mycket. Tack älskling. Men det är väl dags att lägga på köttet, Luka? Ja, det är gjort. Fan vad gott det är att grilla ändå. Ni fantastiska män som vet hur man alltid bör grilla. Ni som med kolbarkad hand håller sotet i spänning stark. Ni tysta, ni lilla, ni tycka som vet hur man tänder på kol som finner lugn genom elden. Ni som med köttet i hand över svallande svår. Ni män som vet allt om elden. Den som kunde brassa en färs, skjuta en lax, fånga en taxhack. Den som kunde elda och färs, grilla en sommardag. Redo och klart. Det är verkligen redo. Ja, då så då. Mm. Det är bara att börja komma här som helst. Hej. Hej. Ja, vi i Karlstad är väldigt tacksamma över den här möjligheten att tillsammans med Örebro att få prata med dig, Anna. Mm. Väldigt trevligt. Per Samuel var det, va? Ja, precis. Mm, precis. Ja, och det här är Jessica, kommunalråd i Örebro. Tack. Ja, det är verkligen bra att vi får träffa dig, infrastrukturministern, för att förklara våra planer för en snabbare järnvägsförbindelse mellan Stockholm och Oslo. Via Karlstad. Och via Örebro. Spännande. Fortsätt ni. Med det här snabbtåget kommer resan gå mycket fortare. Men jag ser ju det. Det går ju jättefort. Ja. Men det är ju knappt en sekund. Ja, nej. Alltså, den faktiska resan kommer ju inte gå så fort. Den kommer ta ungefär 3,5 timme. Ja, såklart. Såklart. Men jag tror faktiskt inte vi kan okeja de där tågen ändå.
men väldigt små. Ja, det här är ett modelltåg. Och de riktiga tågen kommer vara stora som, ja, ett tåg. Ja, ja. Ja, det förstår jag. Jo, att de är större, ja. Ja, men det är nästan ännu bättre att de är större, för då går det ju ännu fortare att åka därifrån och dit. För det är ju inte så långt mellan orterna, tänker jag. Ja, nej, alltså... Det här är ju inte Sverige. Det här är ju en karta av Sverige. Sverige är mycket, mycket större än så här. Ja, det vet jag. Ju. Frågan är bara var det är. Var, vadå? Ja, men om det här nu inte är Sverige, vart är det då? Sverige. Sverige, det är överallt. Överallt runt omkring oss. Ja, det vet jag. Ja, nej, men då förstår jag det här att nu är Sverige mycket större. Ja. Tågen är mycket större. Men nu inser jag just en sak. Ja, vadå? Ja, men om det nu är som ni säger, så då kommer det att krävas... Vad krävs det då? En jätte för att köra de här tågen. Ja, nej, alltså, du förstår att det är ju inte människor som knuffar fram nej. Tågen. Nej, det förstår jag ju. Såklart. Vad är det? Jag tänkte ett tag att kanske jag var en jätte, men det, nej. Det finns inga jättar. Nej, det vet jag. Ja. Nej, men då kör vi på det här, tänker jag. Det är jättebra. En liten järnvägslinje från Stockholm till Oslo. Via Örebro. Ja. Och Karlstad. Ja. Via Örebro. Och i Oslo så har de inga... Det finns inga jättar i Oslo, nej. Nej, men tänka sig, man lär sig någonting varje dag. Ja. Anna Johansson. Ja. Du vet väl om att du inte längre är infrastrukturminister? Det vet jag. Du. Frågan är mest bara vart jag är i Sverige nu. Du är på rätt spår, ja. Mm.